Nu har vi haft ett seminarium här idag. Vi har diskuterat hur nya metoder kan användas för att utveckla till exempel offentliga platser. Och du arbetar med Blockholm som är ett spel eller är det lek? Det är ju både och. Förklart. Alltså, det är inte ett spel på så vis att man kan, att det finns några mål som man ska uppnå. Men det är ett spel på så vis att det har regler. Mm. Det finns restriktioner. Mm. Och jag tycker ju, för det första är det viktigt att veta att all typ av kreativ verksamhet handlar om restriktioner. Absolut. Det finns ingen kreativitet utan restriktioner, utan det är ju tvärtom restriktionerna man använder för en lek. Och det är också restriktioner man använder för att lösa problem. För att lösa dem så måste man ha restriktioner. Det är lek på så vis att det finns många öppna delar som vad som helst kan hända. Och lek motsvarar lite experiment. Mm. Men om man tittar på Blockholm nu, det bygger ju på Minecraft där man har de här boxarna eller kuberna som är en gånger en gånger en i någon enhet, meter kanske. Mm. I det här fallet är det meter. Och du säger att man har restriktioner, men hur användbart är det här om man skulle ha det som inspiration för i verkliga livet? Alltså, restriktionerna gör ju att man kan koncentrera sig på det väsentliga. Mm. Så när man designar rum, så innan man börjar se på detaljerna, ornamenten eller hur man färger eller texturer och så vidare, så handlar det om de stora dragen, det vill säga att distribuera rymd. Mm. Och när man på ett enkelt, lite klumpigt sätt kan representera rymd så att det är upplevbart. Och där man kan testa och många går in och pröva, man kan göra många olika varianter som man kan prova och känna på. Då kan man ta de stora dragen och diskutera vad det hela är och testa. Så vad det handlar om. En av poängerna handlar om att man kan bygga en värld som man kan röra sig i. Den är lite grov och hackig, men det går ändå att röra sig och testa. Ja. Och det är en av de viktiga poängerna. Du har en professionell roll, du är konstnär. När du spelar Blockholm och du är väldigt insatt i det här, så spelar du säkert med andra ögon än någon som inte har någon träning alls, oavsett ålder. Hur skiljer sig era bidrag? Ja, alltså, träning är väl en sak. Men sen är det ju så att poängen är ju att allas erfarenheter kommer med på olika sätt. Mm. Det intressanta är att man har samma verktyg och samma möjligheter. Mm. Alltså vi kan vid vissa mål skilja en arkitekt från en vanlig människa ibland. Ja, okay. Vi kan tycka att det här är en arkitekt och vi har ju inget sätt att se om vi har rätt eller fel, men jag tror säkert att många vi tror är arkitekter som har gjort ett och annat hus som vi har trott en arkitekt har gjort, kan mycket väl en nioåring ha gjort. Och sen kan det ju också vara tvärtom, att några saker en arkitekt gjort tror vi att en nioåring har gjort. Men det är ju det som är intressanta med att vara på samma planhalva och samma verktyg, att känslan av det, alltså det handlar ju om att arkitekterna professionella skalar ner sig i sina verktyg. Mm. De har mycket mer avancerade verktyg, men de kommer på en klumpigare planhalva. Och spelar på samma villkor. Mm. Det är ju det som är intressant och det som är kul. Tror du att nu i Blockholm så har man ju rensat Stockholm från byggnader. Du har behållit det, undrade jag. Du har behållit vägarna. Eller ni har behållit vägar på alla ställen utom Djurgården. Varför? Alltså, vad grejen är ju är att vi tar det professionella verktyget som den Stockholms landdata in i Minecraft. Och det intressanta är relationen till verkligheten. Mm. Alltså att det som man gör i Minecraft skulle kunna göras i verkligheten. Och vi vill också visa arkitekter och allmänheten att relationen mellan att göra i spelet och i verkligheten. Alltså att kunna tänka att det här verktyget kan vi använda,
verkligheten är möjlighet att göra om i ett spel eller i datorn, vi kan använda den. Och då är det ju väldigt viktigt att känna att det är det här riktiga Stockholm. Mm. Och om man tar bort vägarna så ja, man kan orientera sig på lite landmassor. Men här kan du ju identifiera varenda punkt. Det här är den här korsningen och det här är det här huset. Alltså, varje punkt har ju, får ju sin identitet, mm. vad det är i gridet mm. av gator. Mm. Om vi omdesignar alla gator så är det nästan inte Stockholm från början ens. Något litet, men det försvinner ju direkt. Men hur har det blivit på Djurgården då, som är helt fritt? Är det någon som bygger gator där? Alltså, nej, men gatorna finns där, det finns också. Också. Ja, men det finns ju inte så mycket gator på Djurgården. Men alltså det som... alltså, Djurgården är ju ett galet experiment. Ett galet experiment. Jag såg det var väldigt mycket som flög där och det var väldigt mycket runda och andra former. Men om man säger då att det här, hur ser du att Blockholm eller Minecraft skulle passa in i en process där man applicerar det på verkligheten? Skulle det vara det första man gör eller skulle det vara någonting senare i en process? Jag tror att det kan vara in var som helst i processen. Alltså, när man gör en process så för det första ska ju varje process vara unik. Att man tänker efter att vad passar den här situationen. I det första steget så handlar det om att då kommer lekprocessen in tidigt, experimentet tidigt. Det kan bli kanske lite för vilt. Mm. Alltså det handlar om hur man smalar av processen. Där kommer vi in på restriktionerna. Ja. Vad man lägger... Ja. Var man lägger i processen. Ja, precis. Mm. Precis. Och, vad man vill ha ut av det. Mm. Och hur långt in deltagandet ska vara. Jag menar, om man säger att man sätter in restriktioner. De som deltar, det vill säga oftast de som representerar etablissemanget, om man säger så. De som söker deltagandet. De kan sätta upp restriktioner. Mm. Och då är det en typ av spel och så vidare. Men sen kan man ju börja tidigare att de här restriktionerna får förhandlas redan innan. Mm. Att vi förhandlar om reglerna och vad som ska gälla först. Och då kommer man in ett steg senare. Och båda är intressanta på sitt sätt. Mm. Och får säkert olika resultat. Mm. Nu har servern varit öppen. Två månader ungefär. Mm. Och kommer vara öppen till juni. Mm. Till den... Det vet vi inte exakt. Nej, någon gång i juni. Mm. Och utställningen öppnar den 6 mars. Ja. Och då kommer Minecraft-servern vara öppen under tiden. Mm. Mm. Och i utställningen så kommer ni göra vad då? I utställningen så kommer vi visa allt det som sker i Blockholm. Mm. Vi kommer sätta Blockholm i ett perspektiv. Mm. Alltså vad kan man göra till den erfarenheten? Vad finns det för landskap det rör sig i området med att dela information, med att samarbeta och kommunikationsprocesser. Och sen så kommer vi också ha en workshopsdel / makerspace. Mm. För en av de centrala delarna i utställningen handlar om att vi tar ut Blockholm i verkliga livet. Mm. Vi tar ut 10 stycken byggnader och bygger upp dem. Och det är det som i slutändan det här handlar om. Liksom, att hur går det mellan att ta in saker från verkliga världen till datorn, ta tillbaka det igen, ta in någonting i spelet och ut igen i spelet. Från arkitekten till spel till verklighet. Och vad det finns för möjligheter där. Och i ett makerspace där så ska vi liksom pröva det i praktiken. Med 3D-printers men också enkla verktyg som att vika, klippa, rita, alltså scanna ut och in i... Det ska vara lite analoga också. Det ska bli jättespännande att se utställningen och det ska bli spännande att se vad som händer vidare med Blockholm. Och så får vi se i vilka sammanhang vi kan utveckla det här vidare. Ja. Tack så mycket, Marcus. Tack själv.